Vad gör du? Håller på att se på filmen. På... Är det en trailer? Ja. Vet du vad man kan göra? Nej. Man kan filma och så kan man lägga direkt på YouTube. Kom igen, filma det här. Det finns ju på YouTube. Vad? Ett monster! Kom igen, filma det här nu. Nej, pappa, filma det här nu. Filma det här nu. Filma det här nu. Lämna på bordet. Va? Kattnaina. Kattnaina. Vad heter de? Vad brukar vi kalla dem? Kattungen. Kattungen! Nu ska vi se det här nu. Oj, man blir så galen. Hej, se var de går. Skulle det komma in en pom-pom? Kattungen! Vad ska vi se nu då? Vad ska vi se på nu då? Hej, så se här. Kan måste vara snygg. Nu ska vi se det här. Se här. Filma det. Nej. Ja. Nej, men det är för hemskt det här. Inte det här något bra? Nej. Vad ska vi se då? Ja. Se vad vi ska se. Ja, ska vi skicka det här nu då? 2 minuter. Vad heter du? Tene. Vad har du gjort idag? Jag har varit på dagis. Har du fått en stryk? Nej, jag har varit på Lipäivä idag. Har du pussat sina pojkar? Nej. Ja. Nej. Vet du vad jag ska göra en gång till? Ja. Nej, hjälp, hjälp. Hjälp. Ja,